Ta er från tårna. Vår yrkeskår förtjänar mera! Var med oss och protestera! Vår yrkeskår förtjänar mera! Var med oss och protestera! Vår yrkeskår förtjänar mera! Var med oss och protestera! Vår yrkeskår förtjänar mera! Var med oss och protestera! En ensam syster är bara en slav! Men tusen systrar kan ställa krav! En ensam syster är bara en slav! När tusen systrar kan ställa krav! En ensam syster är bara en slav! När tusen systrar kan ställa krav! En ensam syster är bara en slav! När tusen systrar kan ställa krav! Låg lön, höga lån! Detta är ett jävla hån! Låg lön, höga lån! Detta är ett jävla hån! Låglön, höga lån! Detta är ett jävla hån! Låglön, höga lån! Detta är ett jävla hån! Lön, ansvar, kompetens! Stämmer inte överens! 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 Vi är inte längre tysta! Våra löner! Vi har ett inget rimligt lönekrav. Vi kämpar och vi sliter för din hälsa. Vi kommer få vår ingångslön en dag. Tjala. Vi har ett ytterst rimligt lönekrav. Vi kämpar och vi sliter för din hälsa. Vi kommer få vår ingångslön en dag. Tja la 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 la. Tja la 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 la. Men vi ger aldrig upp, nej! Vi ger aldrig upp, nej! Vi kommer få vår ingångslön en dag. Det betyder allt! Det betyder allt! Jag skickar en hälsning till Femin som kommer efter oss att fortsätta denna kamp. Femin 5, Femin 4. Låt det bli en våg som växer och sköljer in över arbetsgivarna. 24 000 är vårt krav. Tack för att ni kom idag!